allihopa, jag hoppas verkligen att allting är bra med er. Idag sitter jag här igen osminkad och med nytvättat hår och i slappkläder. För jag hade tänkt att göra ytterligare en chitchat get ready with me. Det verkade som ni tyckte om den förra sån här videon, så då tänkte jag att jag skulle göra en till den här helgen. Jag la upp en bild på Instagram idag och frågade er vad ni ville att jag skulle prata om. Och där fick jag lite förslag. Sen så hade jag totalt glömt bort att jag skulle göra en review på sminket ifrån Wet n Wild. Så jag tänkte så här att jag gör mitt bassmink och så pratar jag mer under tiden. Och sen så tänkte jag att vi testar Wet n Wild-produkterna, för det är bara ögonprodukter och läppprodukter. Så jag kommer att swatcha alla läppprodukter, för det är ganska många. Och så kommer jag använda alla ögonprodukter som finns här i. Så jag ska babbla tillräckligt i den här videon, så jag tycker att vi sätter igång. Det var några av er som ville att jag skulle prata om mina planer i den här videon. Vad jag har för framtida planer typ. Och jag vet inte om ni menade vad jag har för planer på den här kanalen. Eller bara liksom i mitt privatliv. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle berätta lite vad för videos som ni kan förväntas se på den här kanalen nu framöver. Jag kommer definitivt att göra en ny lookbook snart, för det är någonting som jag älskar att göra när så här säsongen skiftar, alltså när det blir ny årstid. Och jag hade då tänkt göra lite så här spring lookbook, fast den dras lite mot sommaren. Så jag kommer göra lite sen vår, så att jag kan ha shorts och sådär, om det nu blir så pass varmt. Och sen så hade jag då också tänkt att göra ytterligare en ringa er-video, för det var många av er som tyckte om den också. Och det, alltså jag fick sån rush utav den videon. Jag blev så himla glad och jag älskar att få kommunicera med er, och det var bara helt underbart. Men sen undrar jag om ni vill att jag ska göra liksom en frågestundsvideo där jag ringer några utav er också, så att ni får ställa frågor även fast jag inte ringer er kanske. Att ni vill att jag har en kombo liksom, eller om ni vill att jag bara gör en video där jag ringer er. Så kommentera det nedanför. Jag kommer att länka alla produkter jag använder i beskrivningen, så jag slipper sitta och säga vad jag använder och sådär. Om ni är intresserade. Så är någonting som ni kommer kunna förvänta se på den här kanalen också inom kort. Det är en 50 saker ni kanske inte visste om mig. För det var en tjej som önskade det när jag ringde till er. Och den har jag suttit och skrivit på idag, så den ska jag spela in efter den här videon. Och den kommer komma upp någon gång nästa vecka. Och nu ska vi se, vad var det mer? Jo, jag ska spela in den två bästa också, för det var också en av er som önskade. Men sen, som vanligt, så alltså, det är ni som bestämmer vad ni vill se, och ni bestämmer det som jag ska göra. Så att, kommentera bara nedanför så fort ni kommer på någon video som ni bara, den skulle jag jättegärna vilja se. Så ska jag göra mitt absolut bästa för att få till det. Sen var det någon av er som ville att jag skulle prata om alltså vänner och kärlek och sånt där. Och alltså jag hatar att vara tonåring, det är verkligen den värsta tidsperioden kan jag tänka mig. Det är så mycket drama bland alla hela tiden, och ja, man tror att någon var din bästis som inte är det, och så liksom, ja. Jag vill bara pusta ut och bara, nej, jag vill inte vara tonåring mer nu, det räcker. Det jag skulle vilja säga är väl att om du vill liksom veta vem som är din allra bästa vän, och det måste inte vara en person, jag har flera bästa vänner, för att jag har jättetur, för jag har jättemycket hur fina vänner som helst. Så man kan ju absolut ha flera bästa vänner, för det vet jag var också största dramat när man var mindre. Man kunde inte vara tre. Skulle jag vara med någon efter skolan så kunde man inte vara tre. Alltså det var fullständigt omöjligt. Nu är det så här, det är nästan ännu roligare när vi är flera, för att ja, jag vet inte, men jag älskar alla mina vänner jättemycket, och ja. Det som har gjort till att jag typ kallar dem för mina bästa vänner, det är att jag kan verkligen berätta allt för dem. Vi berättar allt för varandra och vi pratar om allting. Alltså när man var mindre så var det liksom så här, ja, men man lekte med bilar eller man lekte med dockor, och det var inte mer med det. Och liksom det var verkligen tabu så här att fråga om någon hade fått sin mens. Det var så här, nej gud, det vågar man aldrig. Men jag kan verkligen prata om allt med mina vänner. Det kan vara personligt som hänt i hemmet. Det kan vara någon kille eller tjej man tycker är snygg, eller liksom, ja, bara, jag vet inte, jag bara babblar på här nu. Men alltså om du känner att du kan berätta precis allting för den här personen, då tycker jag verkligen att du kan kalla den här personen för din vän. Men sen såklart så kommer det vara massa drama. Det kommer vara så att den som var din bästa vän i andra klass kommer inte vara det när det går i åttan till exempel kanske. Eller så är det så. Men bara, ett ord som beskriver hela tonåren, det är drama. Bara för att vi kom in på det förut så kan vi prata lite om mens, för det är faktiskt kul. Så att om du är kille och du är obekväm med detta så kanske du ska stänga av. Nej men, ja, okej, mens. Jag fick min mens när jag var 12.
Det hände efter en konfirmationsfest jag hade varit på. Det var min kompis som hade konfirmerat sig och så hade jag varit på en fest och så kom jag hem och så hade jag fått mens helt enkelt. Och ja, det var verkligen hemskt. Jag visste inte vad jag skulle göra. Alltså herregud, jag står min mamma väldigt nära, så det är jag väldigt glad över. Så att jag vågade inte ens säga det till henne, utan jag skrev en lapp. Och bara, mamma, jag tror jag har fått min mens. Och hon var jätteförstående. Vi åkte nästa dag ut och köpte bindor och tamponger. Och hon bara, du får köpa lite olika här, så får du testa den som du tycker passar dig bäst. Och liksom, alltså sorten som du tycker passar bäst. Och alltså hon var så förstående, och jag kan lova er att om ni är rädda för att berätta för era föräldrar att ni har fått era mens, alltså vad är ni rädda för? Er mamma har gått igenom exakt samma sak, och alltså om du inte vill berätta det för din mamma eller din pappa, så kan du berätta det för din kompis. Du kan berätta det för din pojkvän, du kan berätta det för ett syskon. Någon som du bara känner kommer att förstå. För att, nej men det finns verkligen ingenting att vara rädd för. Men ändå så var jag det på något konstigt plan. Jag var rädd för att berätta för min egen mamma att jag hade fått mens, som är det mest naturliga i hela världen. Så att, ja. För er som är rädda för att berätta för era föräldrar att ni har fått er mens, eller ni är rädda att fråga om, alltså typ, om det är jobbigt, vad man ska använda för, när man ska använda tampong, alltså någonting. Om ni bara vill fråga om någonting, så var inte rädda, för att det är det mest naturliga som finns, verkligen. Men jag, återigen liksom, om du har en kompis som du kan prata om mens med, då tycker jag att ni är väldigt goda vänner. Så nu ska jag sluta prata om mens. Nu ska jag testa en ögonskuggspalett ifrån Wet n Wild. Och den här heter Sweetest Candy, och den här paletten ligger väl på 69 kronor tror jag. Och den ser ut så här, jättefin. Och jag tänkte börja med att lägga den här bruna färgen i min globlinje då. Som ni ser så har jag använt lite skuggor innan, men det är bara matta färger som jag brukar använda innan jag använder något annat. Nu ska jag ta den här rosaktiga färgen på mitt ögonlock. Det som händer i mitt privatliv just nu är väl att jag vet att den här sommaren och våren kommer bli väldigt jobbig, för att jag ska liksom öva på att ta mig till gymnasiet själv då. Jag tycker det är skitjobbigt. Jag vet att det kommer bli en jättejobbig vår och sommar för mig. Eller förhoppningsvis bara våren. Men jag vet att det kommer ju löna sig. Alltså jag kommer ha så himla kul på gymnasiet. Och ja, men som sagt, det kommer bli jobbigt och sådär. Men jag ska försöka kämpa igenom det. Det konstigaste av allt är ju att när jag var typ 12 så åkte jag till stan med mina kompisar jämt. Alltså vi var i stan hela tiden och bara, ja, vi shoppade jämt. Och jag tyckte det var så himla kul. Och sen så hände det någonting och så vågade jag inte längre. Men det är skitjobbigt. Alltså, det var jättejobbigt. Så här, om man ska träffa kompisar och så försöker man fundera ut vad man ska göra. Och så är det så här, brukar det ha varit så att man bara, men vi kan åka till stan och ta en fika. Och så bara, kan inte jag vara med? Och så blir det så jobbigt och bara, jag vill bara att det ska vara över. Jag vill att jag ska ha klarat av det redan. Och alltså det är sämst. Det är sämst att ha panikångest. Jag vet att det är säkert någon av er som tittar på detta som har det. Och ja, jag kan bara säga, det suger. Jag vet. Det är otroligt jobbigt. Men det förhindrar mig från att göra så himla mycket roliga saker. Och jag försöker att göra det som jag känner att jag kan. Och ja, jag bara längtar tills det här är över, för det är fruktansvärt jobbigt bara. Så försök att hålla ut, jag lovar att det kommer bli bättre. Och jag hoppas väldigt, väldigt, väldigt mycket på att min panikångest kommer att försvinna. I alla fall lite grann efter jag börjat gymnasiet. För då har jag varit med om mycket som förhoppningsvis har stärkt mitt självförtroende. Och ja, jag hoppas att det kommer bli bättre helt enkelt. Sen så ska jag ta en kajalpenna här ifrån Wet n Wild också i färgen Bronzed. Och den här ska jag lägga på min nedre fransrad. Ska jag testa den här vattentåliga eyelinern, flytande eyelinern också, som är i färgen Black Brown. Och den här, det som är intressant med den här är att den har en så här, alltså den har en hård pensel. Det är liksom inte som en målarpensel, utan det är typ som en markeringspenna fast med flytande. Ja, det är jättesvårt att förklara. I'm sorry. Men jag ska i alla fall, jag ska inte göra en vinge, men jag ska bara linea min övre fransrad.
jag ska säga lite first impression då, så är det att det är inte jättelätt att få så här en rak linje vid första försöket. För eftersom penseln är så hård så blir det lite hackigt så här. Och det är inte jättelätt att måla då, men ja, jag tycker konsistensen när den väl har torkat är jättebra. Men man får gå över några gånger för att det inte ska bli liksom hackigt. Som sagt så vet jag inte riktigt vad ni vill att jag pratar om. Men om ni vill så kan jag göra det här till liksom en grej som jag gör varje helg. Och så bara under veckan så kan ni kommentera på mina videos eller på Instagram. Kan ni skriva vad ni vill att jag ska prata om. Så skriv bara så här: i din chitchat tutorial vill jag att du pratar om någonting då. Så kan jag göra detta typ varje söndag, för det är jättemysigt tycker jag, och bara liksom, jag brukar ta en dusch och liksom smörja in kroppen och lite sånt där, och sen sätter jag mig och sminkar mig. Så det är jättekul om vi kan göra detta till en grej tycker jag. Så nu så har jag då min lilla låda full med läppprodukter från Wet n Wild. Och jag tänkte att för att ni ska få se hur alla ser ut, så tänker jag att jag zoomar in lite grann och så ska jag swatcha alla på mina läppar så ni får se hur de ser ut. Så jag zoomar in och så swatchar vi lite läppstift. För min chitchat tutorial. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp. Och glöm inte att kommentera nedanför lite videos som ni skulle vilja se. Och sen får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!